Hej och välkommen till Föregångslandet. Nu har förtidsröstningen startat och det är bara 16 dagar kvar till valdagen. Här i studion lägger vi i en växel till tillsammans med Hillevi Engström och Karin Eriksson. Nu ska vi vinna valet. Ja, Johan, förra veckan presenterade vi vårt valmanifest. Den här veckan var det oppositionens tur. Vad tycker du var mest uppseendeväckande med deras valmanifest? Ja, det var väl egentligen två saker skulle jag säga. Dels att de valde att gå fram med så stora skattehöjningar för vanligt folk som de gjorde. Det skiljer nu ungefär 500 kronor mellan Vänsterpartiets manifest och Alliansens. Sen handlar det om skattehöjningar också just på unga människor, den här ungdomsskatten. Men även bensinskatten som skulle drabba många. Och sen vi också tycker var förvånande, det var ju det de inte sa i sitt manifest. Alltså väldigt många frågor där de valde att inte ge några besked alls. Det handlar till exempel om föräldraförsäkringen som har skrivits mycket om den här veckan. Men också hela justitiepolitiken. Mm. Och det gör att vi vet ju idag inte om det är Lars Ohlys syn på livstidsstraff eller legalisering av narkotika som gäller. Eller om det är Mona Sahlins. Det får väljarna veta först efter valet. Mm. Välkommen säger jag till våra gäster ikväll. Hillevi Engström, vår talesperson i jämställdhets- och arbetsmarknadspolitiska frågor. Och Karin Eriksson, vår kampanjchef på Moderaterna. Välkomna hit. Förtidsröstningen påbörjades ju igår, vilket betyder att alla som har rösträtt redan nu kan gå och rösta på det parti de tycker passar bäst. Jessica Kjellman har gjort ett inslag om det här. Ja, god morgon på er allihopa. Det är faktiskt så att nu har valet startat också här i Sverige. Igår klockan 7 på morgonen, samtidigt som förtidsröstningen öppnade, invigde Fredrik en nedräkningsklocka på Hötorget i Stockholm. Vi ska alltså ha en nedräkning här för att visa människor vi tycker att det här valet är viktigt och att man kan rösta för jobben. Klockan är nu 6:20 och det betyder att förtidsröstningslokalerna faktiskt har varit öppna i 20 minuter ner på centralen. Så att nu är vi ett rätt stort gäng som ska ner, rösta, då kan vi bära den här snygga knappen. Per, ska du med och rösta med de som åker i bussen? Nej, det ska jag inte. Men jag däremot ska åka till Göteborg och rösta i Nordstan tillsammans med fullmäktige och kommunstyrelseledamöter och MUF i Göteborg. Så det ska bli väldigt kul. Fyra år till! Fyra år till! Fyra år till! Fyra år till! I förrgår tydliggjordes regeringsalternativen ytterligare när de rödgröna presenterade sitt valmanifest. Det är ju inte till början med ett fullständigt manifest. Det lämnar stora viktiga områden helt utan svar. Det går inte att regera Sverige på det sättet. Men låt oss samtidigt säga att i den del det finns en politik så är den tydlig. Den accepterar sänkta skatter men aldrig till de som jobbar. Därför får vi mycket stora skillnader för folk som jobbar mellan de rödgröna och Alliansens förslag. Framförallt för offentliganställda grupper, kvinnodominerade yrken. Och det är ett läge där vi har ganska likartade förslag när det gäller satsningar på välfärd, satsningar på ålderspensionärer. Den stora skillnaden är synen på de som jobbar i Sverige. Jag ser att du har förtidsröstat. Varför då? I år känner att det är viktigt ifall man skulle inte få tid att göra det senare. Hoppa upp, gå och rösta. Nu är det igång. Man kan redan idag rösta på jobben och rösta på Moderaterna. Ja, nu närmar vi oss valdagen. Hillevi, hur påverkar det dig? Vad händer nu? Jag är ute och reser ganska mycket och jag möts av en otrolig kämparanda. Det är väldigt, väldigt positivt. Jag var i Linköping igår, jag har varit i Jönköping, jag har varit runt i Sverige och det finns en engagemang bland våra valarbetare som är fantastiskt kul att se. Och inte minst i min egen förening i Sollentuna, alla sliter nästan dygnet runt för att vi ska vinna valet. Det känns jättestimulerande och roligt. Härligt. Karin, jag tänker på hur påverkar det faktum att förtidsröstningen nu har börjat vårt kampanjande och vår kampanj? Det har ju gjort att vi har fått ett helt nytt element i vår kampanj. Det här är ju helt nytt för i år, att vi faktiskt satsar på just förtidsröstningen. Det bidrar ju betydligt till energin just bland kampanjarbetarna. Att man får ett helt nytt manér, nytt material. Man får ett tydligt mål väldigt tidigt i valrörelsen kan man säga. Att få folk att gå och lägga sin röst på jobben, precis som Fredrik säger, redan nu. Så att det är nya affischer, nya klistermärken, tablettaskar och den här fina klockan då, bland annat. Mm.
Och alla de som tittar just nu och vill vara med och hjälpa till, vad är dina tips för att man ska hålla sig så aktuell som möjligt i kampanjandet så att man inte missar någon del? Antingen så tycker jag man ska kontakta sitt lokala förbund, och kontaktuppgifter för det hittar man ju då på vår hemsida moderat.se. För där finns det ju massor med blandade olika aktiviteter man kan göra som passar just dig. Annars tycker jag också att man kan signa upp sig för partisekreterarens nyhetsbrev. Där får man ju då aktuell information. Eller så går man in på 5minuter.nu som är en sajt som vi också har för att kunna stödja oss och få information om vad som händer. Eller allmänt bara gå in på moderat.se tycker jag faktiskt, för att där kan man följa oss i aktuella ämnen och också kika in kanske på vår kampanjblogg där vi då lägger upp olika resor och vad som händer och kan ladda ner eget material bland annat. Varför inte bara printa ut lite flygblad och lägga i grannarnas brevlådor som är ett rätt enkelt och snabbt sätt att bidra. Man kan väl till och med göra sitt eget kampanjmaterial. Inte nöja sig med vad andra gör. Nej, exakt. Ja. Det kan man faktiskt göra i kampanjmotorn heter det. Det är jättesmidigt. Då skriver man in sitt eget lilla budskap och så får man det då i vårat maner med våra loggor i en smidig pdf. Till sin mailbox. Så att det är ett jättebra tips. Hillevi, i förra programmet så hade vi Niklas Wykman här och diskuterade då bland annat ungdomsarbetslösheten som ju är ett stort problem. Vad har Alliansen egentligen gjort för att underlätta för ungdomarna just att få jobb? Vi har jobbat på flera olika nivåer, både långsiktigt, och det är väl det allra viktigaste att inte det här ska bli någon framtid, att ungdomar är så pass mycket arbetslösa, det är att vi satsar på skolan. Att ingen enda elev ska lämna skolan utan godkända betyg. Men i det lite korta perspektivet så har vi ju gjort en väldigt viktig reform när vi har halverat arbetsgivaravgifterna för unga. Då blir det hälften så dyrt att anställa en ung person upp till 26 år. Och det har gjort att väldigt många arbetsgivare de vågar pröva någon som är lite oerfaren och inte har varit med på arbetsmarknaden förut. Det är en jätteviktig reform som gör att många får chansen att få ett första jobb. Så vad är då skillnaden mellan Alliansens och oppositionens politik för att få ut unga i arbete, tycker du? Ja, framförallt tycker jag att de vill ta bort den här. De vill höja ungdomsskatten med 10,6 miljarder kronor. Det tror de leder till att unga får jobb, och vi tror precis tvärtom. Mm. Sen har vi också en hel del åtgärder om man kommer till Arbetsförmedlingen. Alla unga har rätt att få en jobbcoach från första dagen. Och det är jätteviktigt, för det är någon som också lyfter fram vad är jag bra på? Vad kan jag hitta för vägar till att få ett jobb? Ska jag gå tillbaka till utbildning? Vilka möjligheter finns? För jag vet att många ungdomar får lite dåligt självförtroende när man går hemma, och då behöver man någon som hjälper en och hitta rätt. Så att vi jobbar väldigt aktivt med unga. Framförallt ska vi förhindra att de hamnar där genom att skolan blir bättre. Mm. Johan, tror du att det här är en valavgörande fråga? Det tror jag absolut att det kan vara. Precis som Hillevi säger så är ju det här ett omfattande samhällsproblem. Det är väldigt många som går utan arbete, och det illustrerar också väldigt tydligt just skillnaderna i politiken. Och utöver den här ungdomsskatten som Hillevi nämnde så ser jag att det finns ju också andra frågor som berör unga på arbetsmarknaden. Det handlar inte minst om huruvida det faktiskt ska löna sig att arbeta eller inte. Också en ganska digital konflikt. Men även möjligheten att starta företag. Det är klart, ska man få in alla de här unga utan jobb någonstans på arbetsmarknaden, då behövs det fler företag som vågar anställa dem. Och det handlar om saker som om man ska avveckla kärnkraften eller inte, satsningar på infrastruktur, att avveckla ROT och alla de här andra sakerna som oppositionen har föreslagit. Jag bara lägga till en sak där. Det är så att vår svenska skola, den är ganska bra för de som vill läsa vidare på universitet och högskola, men den är väldigt dålig för de som vill jobba mer praktiskt. Då vill vi satsa mer på lärlingsutbildningar och lärlingsanställningar. För jag tycker det är precis lika viktigt vilket jobb man än väljer att ha när man blir vuxen. Vi behöver väldigt många som är praktiker också i vårt samhälle, och det tycker jag Socialdemokraterna har misslyckats med. Det är bara de studiemotiverade eleverna som har fått lite hjälp, och inte de som är praktiskt begåvade. Tack. Och med det avslutar vi del 1 av Föregångslandet. Nu fortsätter vi programmet på www.moderat.se där vi ska prata om våra valfilmer, om jämställdhet och om nattkampanjande. Vi ses på nätet.